Starten är gott i löp 4, V5, 3, tredje avdelning i Brysien M för Monterio 3 och med galopp för nummer 3 Giant Batman. Försiktig start för favoriten 8 King of My Heart som är 5 längder bak fält i den första svingen. Galopp i första svingen också för nummer 2 Gracias. Så galopperar också ledaren i NM nummer 7 Elling Sarni och Johan Ulrika Överåsen. Overtar föringen gör det nummer 9 News Win. Mye galopper her i den første svingen, så King of My Heart er faktisk tredjest ut av første sving, tross en veldig forsiktig start. Nummer 9 News Win er i føringen. Hestene 2 Gracias, 3 Giant Batman allerede disket. Nummer 9 News Win passerte sin 500 meter på 1.15. Nummer 9 News Win, som har 4 längder ner till A-nästen. Nummer 4 Deliberate Lime, som tredje häst följer nummer 8 King of My Heart. Med ned igen i trav som femte häst är Johan Ulrika Överåsen med nummer 7 Ellings Arnie. Med som fjärde häst där följer nummer 6 Star Crown. Det är 5 häster igen i detta fältet nu. I klar ledelse fram mot 1000 meter nummer 9 News Win utan att det går så väldigt fort. Vi har en 1000 meter på 1.18,5. Nummer 9 News Win har fått ett stort försprång utan att farten är allt för hög. Har 25 meter ner till nummer 4 Deliberate Lie. Upp utvändigt för den nummer 8 King of My Heart. Med som fjärde häst nummer 6 Star Crown, femte hästen är nummer 7 Elling Sarni. Runden igen till mål så har nu 9 News Win 3 längder ner till nummer 8 King of My Heart. På innerspår bak den har vi 4 Deliberate Lie, halvt upp utvändigt för den kommer nummer 6 Star Crown. Ut på den sista borta långsidan så ökar nummer 9 News Win på farten igen. Har sina 3-4 längder ner till nummer 8 King of My Heart, favoriten med som tredje häst 4 Deliberate Lie. Fjärde hästen är nummer 6 Star Crown, femte häst 7 Elling Sarni. In på den sista svingen med nummer 9 News Win. 9 News Win fortsatt sina 3-4 längder föran nummer 8 King of My Heart och så galopperar 8 King of My Heart. Mätter hon in i lyckan och nummer 9 News Win kommer till att gå mot en helt överlägen seger i detta löpet. Ny galopp för nummer 7 Elling Sarni. Nummer 9 News Win ser upplöpet totalt alene sammen med Mätter hon in i lyckan. Våldsamt mye galopper i detta löpet. Anest nummer 4 Deliberate Lie, men totalt överlägen nummer 9 News Win, 9 News Win som vinner fullt av nummer 4 Deliberate Lie, upp som tredje med nummer 6 Star Crown.